På tisdagsmorgonen dog den internationellt kända professorn Hans Rosling i Uppsala omgiven av sin familj, enligt ett pressmeddelande från Gapminder. För ett år sedan diagnostiserades han med bukspottkörtelcancer och Rosling blev 68 år gammal. Texten som stiftelsen Gapminder lade ut på sin hemsida undertecknades av Hans Roslings son Ola och hans fru Anna Rosling Rönnlund som grundade Gapminder tillsammans med Hans Rosling år 2007. Och det var just via Gapminder som han gjorde sig känd över hela världen som en mycket populär folkbildare och föreläsare. Hans mycket pedagogiska föredrag om global hälsa gav honom ett stort internationellt erkännande där han på ett grafiskt sätt bemötte fördomar om hur läget i världen egentligen är ställt. Han var läkare och professor i internationell hälsa vid Karolinska institutet och han forskade bland annat om samband mellan ekonomi och hälsa runt om i världen. Via pressmeddelandet från Gapminder ber Hans Roslings familj nu om att få sörja i fred i denna sorgliga tid.